Ja, men alltså, vi kommer sitta här, det är som kontext då. Vet till och med, vi kommer... Oliver. Vi kommer inte börja spela för än jag är sant. Majs, nej. Alltså, det är inte en grej, utan det är liksom en kombination av grejer. Kannibalism. Nej, ingenting sött. Alltså, det är någonting... Människa. Någonting som man kan äta till lunch. Plast. Lunch eller middag, liksom. Men ingen vet. Och det är en kombination. Det är inte bara en grej. Det är inte liksom bara majs eller pasta. Det är en kombination av massa grejer. Nej, men alltså, du har inte sagt om alltså, någonting är nära. Du har bara sagt nej. Tacos är kommer ändå liksom... ni kommer in på rätt väg där. Ja, burrito. Ja, okej. Okay. Ja, bra. Fortsätt. Är det närmare än tacos? Det är faktiskt lite närmare än tacos. Nacho-tallrik. Burrito, så går det till nacho-tallrik. Hur fuck tänker du det här? Okej, så då. Sluta läsa min chatt! Kyckling och potatis och så lite ris. Okej, jag säger. Det var... Fajitas. Vänta. Eller vad det var, typ såhär en cheesecake eller någonting. Och så kommer han tillbaka med såhär världens största tårta. Banger låt. Nu ska vi se. Det var 2 chicken tandoori wraps. Från Coop Food Collective. Wrap med kryddad kyckling. Hej Badank. Va? Jag? Badank är inne. Okej, vi ska... Vi kommer behöva ta en liten paus här. Snart. Nej. Jo. Nej. Men Badank har också varit inne hos mig massa gånger, men vi tog inte en paus då. Nej, men vi kommer behöva ta en paus för Badanka eftersom vi ska spela Black Rain. Vad händer? Ja, vi ska spela Black Rain. Okej, nu ska rain, like, ja, rain. Precis. Exakt. Jag ska bara leta upp länken som du skickade till mig för typ 300 år sedan. Okej. Så ber mig. Oh my god, nej. Jo. Nej, jag har den inte som kanalpoäng längre. That's the thing. För att det är Black Rain, dude. Alltså, vad är det för länkar vi har skickat till varandra? Det är helt sjukt dåliga. Jag har den här. Jag har den ju. Har du den? Kan du skicka den till mig? Ja, jag har den. Men jag tänker inte skicka den till dig för att jag vill spela. Ja, men du kommer inte kunna spela med mig förrän du har skickat den till mig. Ja, men du kommer inte kunna få den förrän du vill spela för mig. Nej, men alltså, det är jag som har pausat där, men alltså. Sluta vara så bing-chilling, alltså. Jag åt ni... Är det på min stream eller? Hör du? Alltså, what? Black Rain? Black Rainbow? Du kan ju inte byta game, man. Pog! Okej, är ni med? Det är jam! Bara sätt på dina lasrar, för nu är det fucking jammers. Nej, jag är inte kväll. Det är inte kväll. Alltså, dude, det spelar ingen roll. Det är Pog. Måste tömma fickorna. Make you ready. Droppet börjar komma här nu alltså. Vad kommer hända?
Nu kommer bara stoppa där. Wow. Alltså. Ho, banger. Tack så mycket, tack så mycket. Jag är här varje fredag. Oh my god. Ska jag ta en 5 minuters paus eller så? Nej.